Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om coronaviruset och dess påverkan på världen. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag är utbildad SO-lärare. I den här videon så kommer vi att titta på vad coronaviruset är för någonting, vart det kommer någonstans ifrån, olika teorier kring det, hur sen coronaviruset spred sig över världen, vart i världen flest människor har dött och blivit smittade. Vi kommer också kolla på vad som kännetecknar coronaviruset, vilka symptom det leder till, olika vacciner emot det. Kort och gott, allting mer eller mindre som du behöver känna till gällande coronaviruset. Och jag kommer sen som vanligt att avsluta med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men låt oss börja med frågan, vad är då coronaviruset? Jo, coronavirus är en stor grupp virus som har påträffats hos såväl människor som djur. Det alla de här har gemensamt är att de orsakar oftast lindriga luftvägsinfektioner. Men sen så kan det skilja sig väldigt mycket åt beroende på vilken sorts coronavirus vi tittar på. Och det viruset som vi kommer titta närmare på i den här föreläsningen och videon, det är då covid-19. Det som man generellt sett tänker på kanske när man hör coronavirus. Vad är det då som händer om man blir smittad av covid-19-viruset? Jo, de flesta människor som får det här blir bara det man skulle kunna se som lite sjuka. Det vill säga relativt sjuka, så att de får saker som hosta, feber, men att man också generellt blir bra igen efter ungefär 1-2 veckors tid. Men det finns också en del människor som har blivit mycket sjuka eller väldigt sjuka av covid-19-viruset. Precis som med andra virus så är smittsamheten av covid-19 som störst i början av sjukdomsförloppet. Det som skiljer covid-19-viruset från andra virus rent generellt är att man kan liksom få det här viruset ända upp i hjärnan. Det vill säga att de flesta virus kan inte ta sig igenom barriären mellan näsan och hjärnan. Men forskare idag tror att covid-19-viruset kan göra det. Och att det här sen också då skulle kunna förklara saker som post-covid. Vilket är då olika symptom som man har fått efter att man har fått coronaviruset. Och post-covid kan hålla i sig några dagar, några veckor, några månader, kanske till och med flera år. Forskare idag vet inte därför att det här pågår ju än idag. Och vilka saker som ska räknas in i post-covid eller inte diskuteras också. Men det kan vara saker som att man har tappat exempelvis då luktsinnet, smaksinnet, att man känner sig konstant trött eller liksom som att man är typ utbränd. Man orkar inte göra någonting, man kan bli deprimerad, få ångest. Det kan också vara så att man får en personlighetsstörning så att man kanske inte kan känna känslor med mera. Vilka är det då som har blivit värst drabbade av covid-19? Ja, generellt så skulle man kunna säga att det är personer som är 70 år eller äldre. Därför att ju äldre man är, desto större är chansen och risken att man drabbas hårdare. Alltså att man får fler symptom, att de är kanske värre än för andra och att man därför måste åka till sjukhus i mycket större utsträckning än om man är yngre. Sen så finns det andra saker som påverkar också. Men man måste komma ihåg att det framförallt är just åldern. Och är man riktigt gammal då så kan man få svårt att andas, man kan få lunginflammation. Det kan också utlösa saker eller vara i kombination med andra saker som hjärtattack med mera. Och ja, det är inte bara ålder som spelar in. Har man många andra sjukdomar, alltså stora underliggande sjukdomar, cancer, lungsjukdom, om man är överviktig, alltså gravt eller grovt överviktig, då kan även det påverka.
Generellt så kan man säga att ju mer olika underliggande symptom och sjukdomar man har, desto större också risken att drabbas hårdare eller värre av coronaviruset. Men den absolut största variabeln när det gäller corona och vilka som drabbas är just ålder. Men ja, det finns massor med saker som påverkar risken att drabbas allvarligt av covid-19. En sån sak är om du är man, då har du dubbelt upp till 4 gånger så stor risk att dö av coronaviruset. Övervikt, diabetes, cancer, astma, lever- och njursjukdomar, stroke och demens eller generella problem med hjärta eller lungor. Hur stor är då risken att dö om man har fått covid-19? Internationellt sett så uppskattar WHO att omkring 0,5-1% av de smittade av covid-19 avlider, alltså dör. Och i gruppen då 70 år eller äldre så var dödligheten omkring 4,3%, medan den var bara 0,1% bland personer yngre än 70 år. Så som ni ser är det gigantiska skillnader mellan de som är 70 år och äldre och de som är 70 år och yngre. Var började då covid-19-viruset att spridas? Förmodligen i ett område i Kina som heter Wuhan. Därför att det är där man har i princip hittat de första bekräftade fallen av covid. Men när och hur diskuteras fortfarande än idag. Det finns som sagt en rad olika teorier gällande starten på covid-19. Den första stora teorin var att det första fallet skulle ha skett på en djurmarknad i Wuhan, där man skulle då kanske ha ätit en fladdermus eller något annat djur, och att viruset då ska gått från fladdermusen till människan och sen så börjar den här personen att smitta andra människor. Det som gör att man fokuserar just på fladdermöss är därför att fladdermöss generellt bär på väldigt många olika sorters virus. Det här vet vi därför att man har studerat fladdermöss och olika virus som de bär på under ganska lång tid. Det här har man även gjort vid ett laboratorium just i Wuhan. Dock förnekades det av kinesiska myndigheter i starten av pandemin att viruset skulle ha kommit därifrån, även om man nu har en väldigt stort laboratorium just i då Wuhan. WHO valde från början att köpa då den här kinesiska förklaringen att det här skulle ha skett på en djurmarknad istället. Men idag så har man blivit allt mer intresserad av att studera just det här kinesiska laboratoriet i Wuhan och man ser det som en väldigt sannolik faktiskt teori. Att det här viruset, kanske inte medvetet men omedvetet, lyckades ta sig ut ur det här laboratoriet av en person kanske av misstag och att det sen spred sig därifrån till resten av världen. Covid-19-pandemin startade officiellt den 31 december 2019. Även om som sagt det här datumet då kan diskuteras därför att man har hittat faktiskt ännu tidigare fall i Europa. Så ja, det här är lite oklart. Men det blev i alla fall klassat av WHO som en global pandemi den 30 januari 2020. Av då WHO. Hur stort blev då antalet smittade i världen? Mot slutet av 2021 så var antalet bekräftade smittade omkring 280 miljoner människor, men det finns ett jättestort mörkertal. Dels därför att man inte har testat så mycket som man kanske hade velat och dels därför att det är svårt att få statistik och korrekta siffror från alla myndigheter från alla länder med mera, särskilt i länder där det kanske är svårare att hålla koll på befolkningen, alltså framför allt då länder kanske som Brasilien, Indien med mera. Hur stort då blev antalet döda? Mot slutet av 2021 då var det totala antalet döda i världen omkring 5 miljoner. Den här siffran är dock väldigt svår att säkerställa. Jag skulle tippa på att idag så ligger den på kanske 10 miljoner ungefär. Vilka länder var det då som hade drabbats värst? USA, man fick över 50 miljoner smittade när jag alltså kollade senast då. Och omkring 800 000 döda.
Just i dagsläget faktiskt, när jag sitter och gör den här föreläsningen, så är Kina återigen väldigt drabbat, just därför att man stängde in landet. Men det går bara att göra det ett tag, till slut så kommer ju sjukdomen att komma. Indien, också väldigt hårt drabbat, 34 miljoner död, eller förlåt, 34 miljoner smittade, ungefär 500 000 döda ska det stå. Brasilien, 22 miljoner smittade och ungefär 600 000 döda. Sverige, när jag kollade senast då låg vi på 36 plats med omkring 1,2 miljoner smittade och cirka 15 000 döda. Varför är det då så svårt att säkerställa de här antalen, både det gäller smittade och döda? Ja, generellt är det för att man inte testar alla människor regelbundet. Dessutom har man också generellt svårt att bestämma dödsorsaken. Därför att det kan vara covid-19 i kombination med någonting annat som orsakar att en person dör. Generellt så har man oftast då valt att säga att det var corona, även om det lika gärna skulle kunna varit någon av de andra sjukdomarna som var främst bidragande. Hur var då beredskapen mot en global pandemi? Ja, generellt så kan man säga att det var väldigt bristfällig, både i Sverige och i andra delar av världen. Men om vi tittar specifikt på Sverige så hade vi dåliga lager med sjukvårdsutrustning, vi hade få rutiner, vi hade få planer på hur man skulle agera. Dessutom så hade vi extremt få sjukvårdsplatser, vilket inte heller var särskilt smart. Men världen i alla fall började agera ganska kraftfullt, det vill säga att man införde restriktioner först i Kina, sen i länder som exempelvis Sydkorea och ganska kraftfulla sådana, alltså inte bara avstånd utan man desinfekterade hela områden, man krävde att människor skulle gå och testa sig med mera. Det var också så att många läkemedelsföretag började arbeta väldigt snabbt på att få fram olika sorters vaccin mot coronavirus. Vi har exempelvis då företag som Pfizer, Moderna, Sputnik-viruset i Ryssland, Johnson & Johnson, Novavax med mera. Det vi kan konstatera är att de här vaccinen kom till faktiskt ganska snabbt om man jämför då med andra tidigare vaccin. Och ja, de här olika vaccinen har då olika effekt mot viruset skulle man kunna säga. Vissa hade ett ganska bra skydd i början men som sen tappade ganska snabbt. Andra hade ett lite sämre skydd men som kanske inte tappade lika snabbt i effekt. Men ja, det här varierar. Det man också kan konstatera är att de här vaccinen tappade dock effekt ganska snabbt, alltså generellt mellan 3 till 6 månaders tid. Då tappade de en stor del av, vad ska man säga, skyddet. Och därför så började man i olika länder att rekommendera inte bara en första dos utan en andra dos, tredje dos, fjärde dos, femte dos med mera. Man brukar också kalla det här för boostervaccin. Och ja, sen då det här covid-19-viruset kom till 2019 så har massvis med olika varianter av det här viruset tillkommit. Exempelvis då kanske virus som ni, eller varianter som ni känner till som Delta-varianten, Omikron-varianten med mera. Det var faktiskt väldigt många olika varianter. Och det forskare också kom fram till, det var att ju mer vi använde vaccin för att försöka stoppa det här viruset, desto mer kommer ju det här viruset att göra för att anpassa sig för att överleva, så hitta sätt att kringgå vaccinen. Och ja, att ta flera doser av vaccin visade sig vara faktiskt ganska effektivt. Därför att ja, man fick ju då skydd några månader i alla fall som var ganska starkt. Särskilt mot då de här andra varianterna, Delta och även Omikron-varianten. Och det visade sig också att om man kombinerar olika sorters vaccin så kunde man få ett bättre skydd än om man bara körde liksom från, vi säger, Pfizer eller Moderna. Hur många har då vaccinerats? Ja, det här är ju väldigt olika i olika delar av världen. Generellt så kan man säga att västvärlden var väldigt snabb på att skaffa vaccin. Och man vaccinerade liksom en väldigt stor del av befolkningen, generellt mellan 60 och 90%. Däremot i den fattiga delen av världen, framförallt i Afrika, så hade man i princip nästan inget vaccin överhuvudtaget. Det här gjorde att
Världshälsoorganisationen klagade på västvärlden och sa att de borde dela med sig mera vaccin, men det här gjorde man i väldigt liten skala. Dessutom så var det också så att många länder valde att skydda sig själva först. Alltså det blev en sorts kamp vem som skulle ha vaccinen först. Länder som Israel gjorde det jättefort. Storbritannien var snabbare än EU. Det här fick man kritik för. I vissa länder som exempelvis Ryssland och USA så var man jättesnabb på att försöka skaffa sådana här lungmaskiner som skulle kunna göra så att man helt enkelt har lättare att överleva om man får lungproblem. I Trump i USA sa liksom att jag bjuder mer än alla andra länder, bara liksom ni skickar er utrustning till oss först. I Ryssland i Moskva så la oligarkerna, de här superrika personerna, i princip kontroll på alla sådana där liksom lungmaskiner. Vilka råd gav då WHO? Jo, generellt så gav man rådet att ta vaccin, det hjälper. Att försöka hålla avstånd mellan människor. Man var också väldigt tidiga med att det är förmodligen väldigt bra att använda munskydd. Det här var man bättre på i vissa länder men sämre på i andra länder, exempelvis Sverige. Det var också så att de här coronarestriktionerna var betydligt hårdare i vissa länder än i andra. Exempelvis hade man jättehårda restriktioner i Australien, medan i Sverige så var det lite mer så här laid back liksom. Vad var då fördelarna med vaccin? Ja, generellt så fick man ju då ett ökat skydd mot covid-19. Och framförallt så gällde det att drabbas av allvarlig sjukdom, det vill säga det att man inte kanske behövde bli inlagd på sjukhus i samma utsträckning som om man var ovaccinerad. Så det främsta argumentet var att det här skulle liksom minska belastningen på vården som var väldigt hårt eftersatt. Sen så var den ju olika hårt utsatt kan man säga i olika länder. I Sverige så blev det liksom nästan absurt därför att vi hade så få IVA-platser. Vi har också generellt brist på sjukvårdspersonal med mera. Så Sveriges strategi från början var att vi skulle dra ut på sjukdomsförloppet så att vården skulle kunna klara av det hela. Och det var därför som man uppmuntrade människor så mycket liksom att vaccinera er och så vidare. Därför att ja, annars kanske vården hade kollapsat. Sverige jämfört med andra länder har alltså väldigt få så kallade IVA-platser, alltså intensivvårdsplatser. I Sverige så har vi bara 500 stycken totalt. Och det räckte ju då med att bara i princip 100 eller 200 personer skulle få allvarliga covid-symptom för att vi skulle nå vår så kallade maxkapacitet. Sverige har generellt väldigt lite IVA-platser jämfört med andra europeiska länder som exempelvis då Frankrike, Tyskland eller våra nordiska grannländer, Norge, Finland och Danmark. Vi ligger på samma nivå rent procentuellt som exempelvis Moldavien och Albanien. Nackdelar då med vaccin? Jo, man kunde ju få biverkningar. Ungefär 10% fick lättare biverkningar. Det kunde vara att man fick liksom yrsel, ont i huvudet med mera. Och ungefär 1% av de som tog vaccin skulle få någon form av allvarlig biverkning. Det kunde vara med vissa vaccin att man fick problem med typ hjärta eller lungor med mera. Men generellt så ansåg man att det var mycket bättre att ta vaccin än att inte göra, så att risken att dö var mycket, mycket mindre med vaccinet än av själva sjukdomen. Men ja, vi vet inte vaccinets långsiktiga effekter än. Därför att de här vaccinerna har man inte hunnit testa så pass mycket i och med att man var tvungen att tillverka dem under så pass kort tid. Och ja, många gick också runt sen efter att de hade fått det här vaccinet och trodde att de var liksom immuna mot covid-19. Men nej, du kunde fortfarande få covid och du kunde fortfarande även smitta andra. Men det här var någonting som ja, vissa människor hade svårt att ta till sig. Skillnaderna då mellan vaccinerade och ovaccinerade. Ja, fler ovaccinerade rent procentuellt blev allvarligt sjuka av covid. Men det här återigen gäller då framförallt de som är 70 år och äldre. Det var också så att många som var äldre, alltså över 70 år och äldre och även hade blivit liksom vaccinerade fortfarande kunde bli allvarligt sjuka och dö. Även om det var procentuellt mindre än de som var ovaccinerade. Restriktionerna som sagt var ibland hårda, ibland mindre hårda. Det här varierar jättemycket beroende på vilket land vi tittar på vid vilken tidpunkt. Sen så börjar länderna
mot 2022 att släppa på de här restriktionerna allt eftersom. Och nu så har vi i Sverige dessutom inte längre klassad covid som en allmän farlig sjukdom. Så. Men ja, man rekommenderade i många länder att människor skulle arbeta hemma i så stor utsträckning som möjligt. Man stängde ner saker, restauranger, biografer, skolor. Man satte liksom så här krav att det får max vara liksom så här många samlade på särskilda platser eller tillsammans. Man begränsade liksom större folksamlingar med mera. Man införde också så kallade covidpass eller coronapass som skulle göra möjligt att fortfarande resa och liksom gå på restauranger och biografer och så vidare om man var vaccinerad. Men inte om man var liksom ovaccinerad. I vissa länder, som exempelvis Italien, så hade man även det som krav för att faktiskt få arbeta. Varför var då de här sakerna så kontroversiella eller problematiska? Jo, delvis därför att de bryter då mot flera grundläggande mänskliga rättigheter. Det bryter även mot den så kallade Nürnbergkonventionen som man skaffade efter andra världskriget. Alltså att man inte ska kunna tvinga människor att ta olika typer av vaccin eller mediciner. Så det var väldigt många som började protestera i olika länder, framförallt då i länder där restriktionerna var väldigt hårda. I länder som Tyskland, Frankrike, Nederländerna, Australien med mera. En till sak som är lite intressant när man studerar corona och den här covid-19-pandemin, det är att det var ganska svårt att få tillgång till bra, konkret och sanningsenlig information. Dels så fick Världshälsoorganisationen inte besöka Wuhan-området där man då tror att liksom den här sjukdomen och pandemin startade. Många vaccinbolag, däribland Pfizer, de kommer inte släppa datan om de här vaccinen, testerna och så vidare förrän som 70 år. Många av de här första covid-testen som man sålde till folk, alltså sådana här snabbtest, visade sig vara helt felaktiga. Det vill säga att du kunde stå att du hade corona när du inte hade det och tvärtom. Det här gjorde det väldigt svårt för länder att bestämma hur många som var smittade med mera. Dessutom så gav vissa myndigheter ut felaktig information eller felaktig data. Folkhälsomyndigheten här i Sverige exempelvis rapporterade inte in för alla veckor. Man rapporterade ibland in vaccinerade som ovaccinerade och så vidare. Och det här ledde till ganska stora diskussioner online, hur pass farligt det här viruset egentligen var, hur pass effektiva de här vaccinen egentligen var och så vidare. Ibland så gick myndigheten ut och sa att det är lugnt, liksom det kan inte ha biverkningar, ni kan inte riskera allvarlig sjukdom, fast det kunde man visst, fast i mindre utsträckning och så vidare. Så ja, det var väldigt rörigt på så sätt. I Sverige dessutom så tillsatte regeringen en så kallad coronakommission som skulle granska att allt här i Sverige hade gått rätt till. Men sen så börjar man också se att typ alla minnesanteckningar från i princip alla möten där man hade kommit sen fram till olika beslut, de hade spårlöst försvunnit. Så ja, men man fick dock kritik för att man hade satt in restriktioner och så vidare för sent med mera. Trots då att en hel del av materialet som man skulle använda för att komma fram till beslut hade försvunnit. Men ja, det här ledde också till väldigt stora heta diskussioner kan man säga. Framförallt vilken rätt då har regeringar världen över att tvinga befolkningen att ta vaccinmediciner när de här kanske inte är tillräckligt testade? Hur många människor ska behöva dö för att regeringen ska få kunna begränsa människors rättigheter att röra på sig, att besöka varandra och så vidare? Och ja, vad mer då har hänt under den så kallade covid-pandemin? Fattigdomsbekämpningen i världen har minskat rejält. Alltså att resurserna har fördelats om på ett helt annat sätt än tidigare. Det här har lett till mycket mer extrem fattigdom runt om i världen. Ungefär 100 miljoner människor bedömer FN hamnat nu i extrem fattigdom jämfört med tidigare. Man brukar säga att fattigdomsbekämpningen har gått tillbaka typ 10-15 år i tiden. Och ja, hur många människor av de här 100 miljonerna som nu lever i extrem fattigdom som kommer dö av sjukdomar och svält, det är oklart, men förmodligen en väldigt stor del. Dessutom så är det inte bara i Sverige, men i många världens länder där man har varit tvungen att skjuta upp operationer och prioritera i sjukvården på ett sätt som man inte har varit tvungen till tidigare.
Bara i Sverige nu så är vi uppe i en patientkö på 168 000 människor. Hur många människor av de här som kommer dö därför att man inte nu har fått operationer eller vård i tid? Ja, det är oklart, men väldigt många, vilket jag personligen tycker är väldigt tragiskt. Och det här är dessutom bara liksom i Sverige. Ta bara under år 2020 så genomfördes det drygt 91 300 färre operationer jämfört då med 2019. Dessutom så registrerar man färre cancerpatienter och så vidare därför att man har prioriterat om så att man inte liksom letat efter cancer hos människor i den utsträckning som man har gjort tidigare. Så det är inte bara det att det är färre operationer, man har dessutom inte längre hittat lika många människor som är sjuka som nu kanske går runt på allvarliga sjukdomar som kan också resultera i att de dör. Och det här är som sagt bara i Sverige. Ni kan föreställa er hur många uppskjutna operationer det här har lett till i hela världen. Dessutom så var man från regeringens sida tvungen att gå in med ekonomiska stöd för att rädda olika företag under den här coronapandemin när man började stänga ner samhället. Och det här var ju då inte bara i Sverige utan en stor del av världen. Det här ledde ju dock i sin tur då till ökade statsskulder, till ökad inflation med mera. Och de här sakerna kommer påverka oss i framtiden, det vet vi inte än. Men ja, om vi ska jämföra corona eller covid-pandemin med andra saker som har hänt i världens historia, ta digerdöden, då dog exempelvis en tredjedel av Europas befolkning, ungefär hälften av Asiens befolkning. Så jag har jämfört med sådana liksom sjukdomar eller så då var det inte så jättemånga som dog. Sen är varje dödsfall katastrofalt och hemskt. Men ur ett historiskt perspektiv så har mänskligheten drabbats av värre saker tidigare. Både när det gäller saker då som digerdöden men också spanska sjukan under 1900-talets början. Eller bara ta de här faktumen att exempelvis varje år så dör minst 10 miljoner människor på grund av dålig luft och ännu fler dör egentligen av smutsigt vatten. Det här är bara för att ni ska kunna sätta covid-pandemin i relation till annat. Så. Men ja, om ni nu vill sitta ner och diskutera corona eller covid-19-pandemin så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad visste du om corona innan den här föreläsningen? Lärde du dig någonting nytt och i så fall vad? Och vad tycker du om att tvinga människor vaccinera sig mot deras vilja? Är det rätt eller fel? Vad tycker du personligen krävs för att man ska få göra det? Och ja, tycker du att man agerat bra eller dåligt gällande coronapandemin, både globalt och kanske specifikt i Sverige? Varför och varför inte? De källor jag använt av för att göra den här föreläsningen och videon är faktiskt ganska många. Det är folkhälsomyndigheten.se, det är npr.org, så, Omicron Evades Moderna Vaccination, reuters.com, uu.se, World of Meters, Nature.com, Ukraine News, Wikipedia, Coronavirusets utbrott 2022 i Sverige, Krisinformation.se, Myndigheterna om det nya coronaviruset, Aftonbladet.se, YouTube, Pandemiekonomi. Jag har också tittat på Did COVID-19 Escape from the Wuhan Virus Laboratory? Coronakrisen, hur klarar Sverige en pandemi? Coronavirus del 3, Last Week Tonight with John Oliver. Coronaviruset 4, Last Week Tonight with John Oliver. Ekonomibyrån, rik på corona. Coronaviruset, Invisible and Deadly Passenger. Coronaviruset 5, Last Week Tonight with John Oliver. The World Health Organization, Last Week Tonight with John Oliver. Trump and the Coronavirus, Last Week Tonight with John Oliver. Whistleblower Silenced by China. Could have stopped global coronavirus spread, 60 minutes. Pandemihyckleri, hur makten bryter sina egna regler, covid och välfärd, opportunism och syndabockar, den andra vågen, smitta, strategi och syndabockar, covidansvar, sanningen om den svenska pandemistrategin, ingen såg det komma, myndigheters förnekelse och ansvarslöshet. Också folkhälsoguiden.se, Folkhälsomyndigheten som jag tagit upp, Svenska Dagbladet. Så Expressen, kry.se och sist men inte minst extrakt.se, ui.se, Sveriges Radio.
Men är det som sagt så att ni fortfarande har några funderingar eller undrar över någonting så kan ni alltid lämna en kommentar. Ni kan alltid skicka ett mail till mig. Så lovar jag att jag ska kika på det så fort jag bara kan. Men jag hoppas att ni nu har lärt er lite mer om corona och covid-19-viruset. Vad det är för någonting, hur det spreds över världen, vilka åtgärder man vidtog och vad som blev konsekvenserna av det. Ha det gott så länge. Hej!